Han gick vänster till höger. Vet inte om det var hans skäv eller inte. Där, han går väldigt stilt. Han går bara längs med bortåt där. Han laggar runt, så jag tror det är en spelare. Där. Ja. Yeah. Frisler. Mm. Så. Vad gör han? Shit. Fuck, ja, han skjuter mot mig nu. Fick honom. Snyggt. Men... Men vadå? Men då kan inte det ha varit en spelare. Nej. Eller? Och inte de jagade honom, men... De var så jävla snabba på att aggra på oss. AKS-74 och en FN-väst. Ta för dig. Nej, ost. Jag tar osten. Var det en liten metallburk? Ja. Är den värd något? Den är värd 100 000. Fortsikt. Ja. Död. Jag lobbar en granat av något slag. Funkar det? Funkar. Här är skott. SKS. Jag ser ett rödpunktsikte. Nej, okej. Okay. Det var... grejer i luften tror jag, för det bara kom fler. Stäng. Jag tar hans pistol. Han har en numera trasig som level 4 armor. Jag norpar hans väska. Han har min gear, vad fan? Vad? Men det PP-91. Alltså jag hade ingen SKR. Det var uncanny. Jag tar. Ganska långt. Jag tänkte se det. Ja. Det blir en påfyllning. Okej, min ena arm är gefukt, men... Toppar upp mig med en ost. Vad har vi för extrakt då? Är det en recommender? Ja. Ja, jag röstar ju för en GTFO. Ja. Jävlar. Ska vi hoppa ner över kanten? Ja. Sista stund. Mm-hmm. Vi skulle börja behöva skjuta. Om jag har hört något så var det där nere till höger.
fan om det var något. Ja. Skön stämning där inne. Снимаемся. Выход обнаружен. Det var svettigt, men välbehövligt. Japp. Aj.